Jag pratade med Mattias igår. Ja, du? Alltså på telefon, han var helt konstig. Jaha. Så jag är ganska tjock. Har du det där? Nej. Det var någonting där nerifrån. Vadå? Frida, kom, ska jag hjälpa dig upp? Frida, kom, kom, så. Okej, ta det lugnt, Frida. Ta det lugnt, okej? Här, Frida, ska få en som kyla ner lite, okej? Ta det lugnt, här, ta det. Ta det. Kom här, oj! Så, jag ringer efter hjälp. Ja, hallå, hej. Kan jag få en ambulans till hemsen? Vad var det? Ha ha.